Så, nu börjar vi. Vi tar en poäng, vi tar den. Vadå, achievement get getting wood? Vi behöver inget trä. Jag har den trä. Saknas inte någonting. Jo, det gör det. No, no. Slash F. Vad lång tid det ska ta. Jag är dåligt humör idag. Tjock som tjock. Jag kommer inte in i den där servern nu. Nej, det är ju lag här. Vad slänger man all kabel som man hittar? Eller som man råkar få i sin anledning? Så man ska man dumpa det i Tim sista eller? Mm. Ja, det gör vi det. Tim, förlåt om du kollar på teknikbässan. Jag ber om ursäkt. Allt är skit lägger jag i alla fall. Man behöver socker. Inte jag i alla fall. Inte det, behöver vänta. Inte det. Nej, så går det inte. Nej, det går inte. Det går inte. Så, nu ska vi leta järn, så att det bara smäller om. Så, då börjar vi med att leta efter järn. Och jag hittar massa järn, men hittar en som är nära och inte så farlig att gå till. Och allt det här ser livsfarligt ut. Lack i oss in i den här byggen har vi. Finns någonting här, va? Ja, det finns det. Och en svamp. Jaha, men då får man med. Den diamanten vill jag ha också. Vad är det med dig? Är du sjuk, Albin? Nej. Mm. Det var ju bra. Slipper röstprovet imorgon. Ja. Vad glad det blev. Jaha. Ska vara på det här viset så får det vara så också. Frossa i järn behöver man också göra. Man behöver inte bara frossa i diamant som Cecilia sa. Man kan frossa i järn också. Hoppas det stämmer, Cecilia. Och de här svamparna måste du ta, Sjöberg. Gillar du inte svamp? Jättebra. Om man hackar svamp med den här uppgraderade hackaren får man flera svampar då. Tror inte det. Man får inga svampar visst. Bra. Oj. Detta behöver vi. De här bitarna kan vi behöva. Shabai, ska vi ge timmar om järnutrustning bara eller? Mm. Vi tar deras diamanter och säljer vi dem. Tjänar vi pengar på det i alla fall. Om du klarar sig själv.
Tim, han är bara 12 eller någonting. Tim. Han, killen i skolan heter Tim också. Tim och Tommy. Det är inte så att vi behöver kol också heller. Kol kan man sälja för en billig penning. En billig penning, ja. Ja, men det finns kol överallt så att man kommer tjäna på det på håll. Så. Jag hackar allt kol jag kan hitta. Kan vi ha en grillfest också? Kan vi grilla köttbullar? Men då tar vi detta kolet. Allt detta kolet. Och denna. Och denna. Och sen denna. Finns det inget mer kol då? Där finns diamant, sköver. Den här diamanten har vi behöva. Diamant, diamant, som inte ser. Ja, nu ska jag frossa diamanter också kanske. Allt detta här järnet behöver vi. Pappa, jag ska säga till dig allt vi behöver. Vad är allt vi behöver då? Järn, kol och diamant. Och lite kärlek emellanåt. Men det kan de tjejerna stå för som kommer in sen. Det är typ två tjejer. Tim och Malin, vad heter de? Ja. Kol. Där är kol. Nu frossar vi diamant, kol och järn. Det är perfekt. Morötter också förresten. Schabbe, du har inte skördat dina morötter uppe. Fy skäms, du är en bonde faktiskt. Det är någon som stampar på honom. Det spelar ingen roll, du måste fortfarande mina dem. Eller mina diamant, eller mina morot. Mycket bra. Men den är ofta mina dem. Inte så ofta. Tisdagar. Ja, eller vad sa du, något sånt. Ja, det är järn. Den kan vi ta. Vi har 37 stycken nu, Schabbe. Mycket bra. Hoppas det räcker. Nej, vänta, visst det räcker inte alls. Västern, vi ska ha jättemycket mer. Oh, Emil. Vi gick förbi en diamantcella. En jordkällare med diamant. Men vaff, ska vi bjuda in Tim eller? Hej Tim. Nej. Jag är törstig, visste du det? Tim, vi spelar in nu. Åh, trevligt, jag dricker en energidricka. Är du säker på det? Ja. Fasen vad fräckt. Ja. Du har aldrig druckit sånt, eller hur? Jag, jo. Ja. Herregud, jo. Jaha, men vi får se episode 2 som kommer laddas upp snart. Hej då.